dig. Det är svårt. Alltså, gud, vad ska vi göra? Alltså, är det någon kille här? Jag vill inte driva någon idé. Har inte du kille, Frida? Nej. Du har väl? Jag hade. Aj! Du klippte mig i tungan. Ni kan driva med honom. Vi kan ringa han. Fast jag är ändå inte. Alltså. Kan jag inte ringa han fast vi inte är ihop, va? Ja. Ihop tillsammans. Tillsammans då. Karin, du kanske måste städa. Städa? Ja, för jag vill städa där. Nej, bara det att det ligger bara lite smink här. Ja, och smink liksom. Men ja, jag tycker det här är jättefint. Det är fint ungefär. Ja. Jag ska locka håret. Jag får också locka håret. Du får locka på mig. Vad ska jag göra? Kort hår. Vad ska jag Frida? Nej, Frida. Jag tror inte det håret där. Vad är det för jävla ficklock? Det funkar inte ens. Nu förstår vi varför. Karin, det verkar mycket saker som inte funkar. Blunda. Alltså, gud, den där är bra skit. Jag fick en morsan. Tror jag tänker använda den eller? Kanske inte. Nej. Vad är här då? Jag ska ha tillgång. Det är bara det att... Åh nej, med bilen. Katastrof. Ja, precis. Jag trodde direkt att det var något tugg i paketerna. Men alltså, kan du inte ringa någon? Någon kille? Ska vi ringa han då? Ja, jag kan ringa. Jag fan kan du svara snart eller? Ska vi ringa han i telefon då? Ja, ring han. Okej, vart är telefonen? Här, jag har den. Vi ringer bara. Jag ska få den här. Eller jag tror jag har min lock på telefonen. Men har inte hämt telefonen. Är det någon som har tagit sin mobil och pengar? Man kan inte ringa om man inte har. Jag har. Jag har pengar. Ja, hallå? Men vad fan, jag får just det, varför? Jag har pengar. För fan, är det den här skiten då? Nej, för att den är snygg. Tråkigt-varning. Nej, jag får inte ringa. Du får ta nummer, men jag ska ta samtal. Nej, jag ska ta vad tack för det. Gör han verkligen det? Jag har taxat sig mot dem. Nej. Ja, i onsdags när vi skulle spela på teater. Han bara, nej, okej, och det är som helst. Och du måste verkligen ha en förvän. Okej, nu får du vara tysta, så nu ringer jag. Oj då. Och nu låter jag vara inte tyst. Men du är alltid, du ska inte låta någon. Är han här? Nej. Det är en hemtelefon. Förlåt, varför jag? Det är nog morsan som tänker dig svara och så är det. Okej, då ringer nej. Svara, det heter IQ. Då ringer jag och då låter jag inte så mycket. Ja, det var inte till mig. Kör. Okej, nu ringer jag, men ni får inte prata. Och så har jag högtalare. Och så låter jag inte fjuttig. Det låter jag inte fjuttig. Hända. Gud vad de skriker där ute. Ja, det är pappan och dem. Det var ju första. Det var ju första. Men den där abonnenten? Abonnenten? Det är jag tror jag. Är det? Alltså vilket svin. Hallå.
det är telefonsvarare puckon. Jaha. Men det kunde ligga en vardagsficka. Exakt, jag har vet precis med abonnenter. Ja. Men jag fattar inte. Jag tycker att det är samma videosvarare ofta. Har alla abonnenter? Jag tror inte. Ficka. Det är lite gammal. 17 år gammal. Hörrni, det går 15 år. Det känns signaler. Jag slår på. Nej. Men det kommer hon igen. Men det är inte abonnenter. Jo, det är det ju. Nej, hon svarar ju varje gång. Abonnenter, det är... här är godis. Vad får vi sagt? De är typ 100 år gamla. Hon är den svälten. Jag tror att det var den där jag fick förra året på Alexandra. Ja, den där Jona. Nej, Tobbe var det. Oh my god. Nu har vi på Jona. Ja, alltså. Det var ju förra året liksom. Jag ska fan inte ha någon jävla kille. Det gick ju att ringa till hans, men det är en hemtelefon. Jag vet, men så nu pratar ni stekebror igen. Förlåt, men borde inte vi städa? Nej. Det gör vi aldrig. Nu är ni styrt som typ har det så där. Hjälper. Den här berättelsen nu. Ändra åsikter. Det blir vi stökigare. Mer städa. Fast okej. Vi kanske gjorde det. Ja. Jag tror att det jag också. Kolla! Jag köpte nya stringtrosor igår. Snygga, va? Är det något som du kan säga på mig då? Alltså nej, jag köpte till dig. Så ser du, de går in i skolan. Jävla chans. Ja. Men... Är inte de där för stora? Nej, titta. De är skitsköna. Jag tror att inte ha någon annan på sig där. Och så går det precis in här bak.